Jacqueline, här är jag aldrig nacket. Ja, det är så vackert här. Och nu har du kommit precis i rätt tid för att plocka ramslök. Har vi fallit in en fall? Ja, den blommar nu och det är så vackert. Hela skogen är vit av ramslöksblommor. Well, här basket Jacqueline. Till ramslöksskogen! Saun Jacqueline Raymond ha en type B saltam. Na kokere, agus le sar joldas mu ian, churi a coolov ri gnievige cervical an een Stockholm. Son chillig go faran dro friavichin a cheolich, agus en dachi aan zijn jacha tokal. Det här känns som en fin plats. Ja, gelief, hè? Juist. Agus, kom maar här sin gachrönjig. Vi brukar skörda både löven och blommorna, för man kan äta blommorna. Det är fantastiskt vackert att dekorera maten också med ramslöksblomman. Och... Agus, han är så sohrig ut. Ja, den här platsen betyder jättemycket för mig. Jag är född på Salthamn på Gotland och överhuvudtaget har den här platsen en sån rik kulturhistoria. För länge sedan bodde stenåldersfolket här. Man fångade lax som kom upp från havet. Vikingarna var här. Munkarna var här och man tror att den här ramslöken kan vara så att munkarna har planterat in den. Att det här var deras trädgård. Visje, welke jordakket? Ja, jag tror att vi är nöjda så här, va? Gelief. Le basket land de grijf a her uur hokal. Ha mi heen agus Jacqueline a dolgan hitchen son brood ramslog i janu. Well, Jacqueline, massivisa kitchen color ut. Ja, det känns som att jag har jobbat på krogen nästan hela livet. Sen kom jag hit då när min pappa gick bort och tog över den här farmen. Så nu har vi öppnat en restaurang i en gammal fabrik. Hashin de briken injan, agus een banat a hokar, agus een oorshin a kursoon a luib. At sa hashin a brich, ha misje a gulachig, a friev griech. Vill du hacka lite av den här ramslök? Ja. Ja, har du smakat den här? Den är helt fantastisk. Och även blomman. Fantastisk. Har kännt med. She Ellen Torrocha han i Gotland. Har sånt mikroklimat här för det är som en liten dal. Tror jag också för att det är mycket kalk i jorden. Och grönsakerna smakar fantastiskt, helt enkelt. Gotland står också för Gotland, god jord. Ja, har kännt gärna kiel. Ja. Hashin a kurish en kreve jas gofieg en jaran horkshow. Rutbig pieper. Sjaubar. Agus en jay a ho miskuch. Ha brood ramslog ek Jacqueline Jishal. Jacqueline, zo keert goed daadjag. Hashin a gal vis an teikelanje. Farvel nien Jacqueline Celine. Agus a co-oprige a suye kolderin son lawn. Slantje kunnen hillenen. Slantje.